Hej allihopa. Jag är ju inte bara stadsbyggnadsforskare på KTH, utan jag har också jävligt ont i fötterna efter att ha varit här så länge. Hur mår ni? Mår ni bra? Ja. Vet att det är detta som är orsaken till bostadsbristen i Almedalen. Det här är mitt kärnbudskap idag. Det har blivit ganska dyrt att bo här, eller hur? Almedalen är nämligen ett koncentrat av vad som händer framförallt i våra storstäder idag. Det som vi upplever under Almedalsveckan är ett koncentrat av vad som händer med bostadsmarknaderna i våra storstäder. Det är nämligen så att jag tycker att det är allt för få inom både politiken och inom byggbranschen som frågar sig vad är det egentligen brist på? Jo, urbaniseringen handlar ju om att det framförallt är brist på att bo i staden. Precis som här i Almedalen. Det är alltså inte brist på bostäder utanför staden. Och i grund och botten handlar det då inte om att det är brist på hus, alltså på hus eller på väggar och tak, utan det är ju brist på närhet. Och när du flyttar in och lever och arbetar i staden så är du också en tillgång för andra. När du kan bidra med vård, skola, omsorg till andra och du får vård, skola, omsorg och jobb av andra. Det är så som i grundprincipen för städer. Det är faktiskt så också bostadsmarknaden fungerar. De platser som karaktäriseras av störst närhet till många saker, det är de som också värderas högst på bostadsmarknaden. Vi gjorde på Spacecape en studie tillsammans med Evidens där vi tittade på vad är det för faktorer som påverkar bostadspriserna idag. Och det vi kunde se, det var att det är närheten som i grund och botten kan förklara i princip största delen av priset på en bostad idag. Nästan upp till 90% kan förklaras med gångavstånd till service, parker, vatten, kollektivtrafik och så vidare. Biltillgänglighet har ingen signifikans på bostadsmarknaden. Biltillgänglighet har ingen signifikans för bostadsmarknaden. Det är viktigt. Okej. Okay. Så jag kommer tillbaka till det. Men det är en viktig slutsats från detta är ju såklart att det som skapar ett bostadens värde, det du alltså säljer som en bostad, det är inte väggarna och taken, utan det är ju bostället, det är platsen. Bostaden är en plats och den skapas ju i väldigt hög grad, i allra högsta grad av läget som är just det som Henrik har pratat om, som handlar om infrastrukturen, om kollektivtrafik, om gatunätet, om parkerna. Det är det som skapar utbudet av bostäder idag, och det är det som ligger i politikens händer. Det är det offentliga som bestämmer över vad det finns för utbud på bostadsmarknaden, och det är det offentliga som bestämmer hur detta ska utformas. FN, jag vill verkligen betona det, FN har nu också påpekat att det är ju en fundamental förutsättning för även samhällets resurssvaga att det är framförallt de som har behovet av närheten, alltså de arbetslösa, låginkomsttagare, de som inte har råd att ta bil, det är de som har störst behov av att bo i täta miljöer, i miljöer där man kan leva utan bilen. Det här är då UN Habitats ordförande som uttrycker på det här sättet att vi behöver utveckla världens städer för som är tätare och gångvänligare för att helt enkelt ge de resurssvaga bättre utvecklingsmöjligheter. Men vi har problem. Vi har problem att de stadsdelar vi bygger idag blir alldeles för dyra som ligger centralt. Det beror bland annat på att marknaden är lokal. Det byggs för långsamt. Vi har också problem med att det är svårt att bygga i vissa områden där efterfrågan är svag. Men vi har ett väldigt stort problem med att vi har i många områden en väldigt stark opinion som har svårt att förstå
att varför ska det komma till nya bostäder här? Och det här är ett sånt här fantastiskt exempel. Vi har jobbat med en plan för centrala Lidingö där man först hade en plan, en fantastiskt bra plan för att bygga 3000 bostäder centralt på Lidingö. Det är lika långt från Lidingö till Stockholm City som från Bromma eller från Sundbyberg. Alltså det, Lidingö är extremt centralt. Här är efterfrågan stor. En lokala intressen påverkade politiken på så sätt att man bantade den här planen till 1000 bostäder. Och nu hittade jag den här figuren på nätet här för någon vecka sedan med det nya bantade förslaget där då Lidingöpartiet går ut med att i princip stryka 90% av de bostäder som finns i det bantade förslaget. Alltså från 3000 till kanske 50 eller 100 bostäder. Hur mycket bostäder vi bygger ligger alltså i väldigt hög grad i politikens händer. Frågan är, vad är då lösningen? Hur ska vi kunna få många bra bostäder som är billiga? Ska vi bygga fler miljonprogramsområden? Det här är ett område som kommer sannolikt att byggas utanför Märsta port. Eller ska vi göra som vår bostadsminister säger, vi ska ha ett industriellt byggande som bara utgår ifrån att vi ska bygga billigt, konstruera billiga hus helt enkelt. Jag ska inte nämna ändå några namn, men det här är en produkt som har pratats mycket om, som jag skulle vilja säga är precis samma sak som att komma till bilmarknaden med lådbilar. Det går inte att bygga den stad som Henrik pratar om med det här huset. Jag skulle vilja hävda då att mycket av den diskussionen om bostäder idag är väldigt objektfokuserat och handlar om att bygga och producera hus. Och då frågar jag mig, har vi en bilminister? Vi har ingen bilminister, därför att bostadsfrågan är en strukturell fråga som handlar om platser att bo på. Vi behöver en stadsbyggnadspolitik för att skapa de bostäder som efterfrågas. Och då ska jag väl avsluta med några förslag till utgångspunkter för en sådan stadsbyggnadspolitik. Och det är ju som i det här fallet Richard Florida, statsforskare från USA, påpekar. Efterfrågan på att bo centralt gör att det blir alldeles för dyrt. Det enda vi kan göra för att möta detta är att bygga mer och bygga mycket och att förtäta. Något annat vore högst problematiskt. Vi har också nationalekonomer som pekar på att det här sköter inte marknaden själv. Staten måste gå in och subventionera och beskatta. Subventionera de som bygger och beskatta de som inte bygger för att få igång det här byggandet. Och vi måste omfördela våra resurser. Vi kan inte lägga 50 miljarder på motorvägsinfrastruktur när den behövs för att bygga en stad för gående, en levande stad. För detta trafikchefen i New York har uttryckt det väldigt klart och tydligt. Det är fotgängare, inte bilar, som driver städers ekonomier. Händer i New York så kommer det hända här. Det här ställer ju självklart väldigt höga krav på kommunpolitikerna. Man måste börja planlägga för omfattande förtätning. Och det här finns det redan politiska beslut om. I storstädernas översiktsplaner, Göteborg, Malmö, Stockholm, så har man redan sagt att man ska göra detta. Men det går otroligt långsamt i praktiken. Så att jag skulle vilja också ge ett råd till alla som jobbar med de här frågorna, med stadsbyggnadsfrågorna och förtätningsfrågorna, det är att vi måste börja prata mervärden. Om man redan bor i ett område så bor man redan där och man är inte intresserad av att få flera bostäder. Vi måste börja prata om de mervärden som finns i det offentliga rummet, om service, om nya lekplatser, om parker, eller som här i New York där man säger att vi kan inte bygga nya bostäder i New York om vi inte tillför de här mervärdena. Så att mitt slutbudskap till den här diskussionen är, vi kan inte lösa bristen på rättvisa, hållbara, attraktiva bostäder om det inte finns en bostadspolitik. Och jag önskar er lycka till med att skapa denna. Tack för mig. Ja, bra. Vi ska strax ta upp panelen. Får jag bara ställa på, du kan ta vilken stol du vill. Du har just nu valfrihet. Finns det inte någon form av intressant paradox i det du beskriver här? Alltså för du, nu blir det sål här. Om vi tar ner sålet lite.
När du visar en bild på en attraktiv stad så är det Nytorget på Södermalm. Ja. Det är en attraktiv stad. Ja, det är efterfrågat att bo där till exempel och på många andra ställen. Ja. Ja. Och samtidigt så pekar du på att när vi vill förtäta och omdana den förort som vi uppenbarligen har problem med så uppstår lokala opinioner. Antyder inte det att det finns olika värden och att människor gör olika värderingar av det vi kallar för kvalitet? Jag menar, man värnar ju om Hammarbyskogen och vill inte att den ska så att säga skövlas och utvecklas. Du kan nog använda hur många närhetsargument som helst, så vill man ju bevara det där. Absolut. Jag har ju lärt mig, alltså, man får ju vara försiktig när man pratar med ekonomer. Men jag har ändå lärt mig mycket av de ekonomer som vi har samarbetat med, och framförallt som stadsplanerare, så lär man sig vara lite så här krass i hur ser det egentligen ut? Vad har vi för utbud av livsmiljöer i staden? Och om det är så att någonting är väldigt, väldigt dyrt, då måste vi fundera på hur det kan komma sig att det är på det sättet. Och då säger ekonomerna att det är ett tecken på att det är brist på detta. Mm. Så jag menar att vi måste se att alltså alternativet är att bygga av det som inte är efterfrågat. Det känns inte aktuellt, kan jag tycka. Och vi har byggt en stad de senaste 50 åren som jag tror många känner sig obekväm med idag. Och det handlar ganska mycket om den här bilorienterade planeringen det känns som att vi håller på att lämna nu. Mm. Du visar en bild på vad ska vi kalla det för, ett effektivt hus, ett punkthus, en låda. Energieffektivt. Ja. Vi ska inte fråga vem det är som har gjort den. Jag tror att det är en konkurrent som jag tror jag vet vilken det är. Men det spelar ingen roll. Henrik säger att det är grundstrukturen som spelar roll. Mm. Och inte i första hand husen. Om New York är en attraktiv stad för en attraktiv grundstruktur, varför skulle inte en stad med såna här lådor men i övrigt god grundstruktur kunna bli en attraktiv stad? Ja, problemet med just den här specifika lådan då, som vi inte får nämna vid namn, utan det är att det finns en entré. Och att det inte, just när det gäller faktum att just när det gäller punkthus, så är det väldigt svårt att ställa dem bredvid varandra. Och om vi tänker oss istället tvärtom, att vi det som är attraktivt och det som skapar viljan att bo på en viss plats, det är att man har bra gator och bra stadsmiljöer och bra parker. Hur kan vi rama in dem? Jag vet att för detta borgmästaren i Bogotá, han beskrev det så himla fint. Han sa, tänk ett torg eller en gata som en tavla, men där inte själva motivet är det viktiga, utan det är ramen som är det viktiga. Det vi måste göra är att försöka bygga bra ramar kring våra platser och gator. Och det kan man inte göra med den där lådan, tyvärr. Okay. Men det finns jag tror att det går att bygga, det finns andra lådor. Det finns andra lådor. Vi tar upp panelen. Varsågod och ta plats på scenen, och så ska jag ställa en fråga under tiden, en fråga till. Anta att du ställer flera sådana där lådor bredvid varandra och skapar ett levande bottenplan som Henrik pratar om. Skulle det inte då kunna förenas liksom både det industriella med den goda strukturen som befordrar en levande stad? Behöver det vara en motsatsställning? Jag menar, går det inte att skapa lådor så att helheten blir bra? Jo, men jag tror ju att byggbranschen har en utmaning i spänningsfältet mellan som rationellt industriellt byggande och mångfald. Därför att vi vet att man efterfrågar mångfald. Husby till exempel består av 110 identiska lamellhus. Det finns kvaliteter i Husby, men det är inte en av denna. Jag tror att vi ska försöka se hur vi kan på ett helt annat sätt bygga städer som det som Henrik, som du var inne på, där många olika sorters hus kan få plats. Men det ska ju klart paras ihop med att se hur vi och samtidigt kan bygga billigt. Och det behöver inte vara en motsättning. Vi har byggemenskaper och vi har massa spännande saker som kan göra att vi får ett billigt byggande utan att allting behöver se likadant ut. Okej.